idag. Och det är klart att 1600-talet känns väldigt långt borta. Men om du kommer ihåg så tittar vi på det här med olika generationer. Och hur man inte behövde gå så många generationer bakåt förrän man mötte helt andra saker än vad vi möter idag. Och livet var på ett helt annat sätt. Och till och med var det så att gick man 15 generationer ungefär tillbaka, då är vi tillbaka till början av 1600-talet och ett helt annat liv. Den här bilden, det är soldater från början av 1600-talet. Men de flesta levde förstås som bönder och alldeles vanliga människor. Men det var ändå ett helt annat liv. Det är också så att alla har föräldrar. Du har föräldrar. De har föräldrar. Och de hade i sin tur föräldrar. Som i sin tur hade föräldrar. Och plötsligt nu så är vi tillbaka till den tiden där de första bilarna kom. Och vi är alltså vid din farfars, farmors tid. Och som du ser så blir det ganska många, om man tänker så här, som faktiskt någonstans har varit med och som har gjort dig till den du är idag. Många gener och från många håll så har det kommit bidrag till den du är. Och om man tänker så här så, och kommer tillbaka till 1600-talet, då rent matematiskt så var det faktiskt 32 768 personer då som fick barn och som till slut då ledde fram till den du är. De flesta var ju bönder. En del var borgare, det vill säga bodde i städer och var hantverkare eller köpmän. En del var ju präster som var viktiga personer då. Och en del var adelsmän som var de allra rikaste och mäktigaste på 1600-talet. Sen var det ju förstås några som var kungar och hörde till kungafamiljen. Och några få av oss kanske har någon släkting där, men det är nog inte så många egentligen. De allra flesta var bönder, sa jag. 95% var bönder utav Sveriges befolkning. Och du ser att en tredjedel här är gula. Och med det så vill jag visa att en tredjedel utav alla som bodde i Sverige, de var egentligen inte svenskar och pratade inte svenska, men de hörde till det svenska riket. Det här var Finland, Estland, norra Tyskland, lite små områden. De här var svenskar. De tillhörde svenska riket, men de pratade inte svenska. I Finland fanns ju en del som pratade svenska och de kände sig nog mer som en del av Sverige. En del av dem flyttade också in till Sverige och det är inte alls otroligt att du har en del släkt som kommer därifrån. Om du nu kommer ifrån Sverige, du kanske kommer från en helt annan del av världen. Men är du här från Norden så har du nog inte bara svenska släktingar, utan du har säkert till exempel en del finska bönder. 3% var borgare. Och det betydde att, som sagt, att de bodde i städer och de hade andra jobb än att vara bönder. Och en är gul av de här två. Det vill säga ganska många av de här kom från andra länder. Det kunde vara tyska handelsmän, det kunde vara holländare, det kunde vara valloner som de hette, som kommer från det som är Belgien idag. Som var jätteduktiga på det här med metaller och bergsbruk och få fram saker och gruvor och göra järn och så vidare. Prästerna var mäktiga personer på den här tiden, viktiga personer. Men det var inte särskilt många. Präster och adel tillsammans var bara 2% av Sveriges befolkning. Sen är det lite skuggat där uppe på adeln, för det var många av dem som kom från andra länder. Lyssnar man på de här adelsnamnen så hör man att många kom från Tyskland till exempel. Och de gifte sig över gränserna, så att det var väldigt många som är vad vi skulle kalla för invandrare idag utav de här adelsfamiljerna. Det är de här fyra grupperna vi ska prata om i alla fall lite mer. Det här kanske du känner igen, det brukar kallas de fyra stånden och man brukar ta upp det här när man prata medeltid i Sverige. Under 1600-talet så blev det här ganska tydligt att det var fyra grupper i Sverige.
och att den mäktigaste var adeln, och de hade ofta stöd av prästerna. Och de allra flesta, som sagt, var de av bönder. Nu ska vi se vad vi får fram om de här fyra olika grupperna. Och kanske dina släktingar, om du nu kommer från den här delen av världen. Men i vilket fall som helst så ska vi se hur livet kunde vara för de här fyra grupperna. Och hur det var för Sverige under den här tiden.